Du. Ett skepp kommer lastat. Okej, med vad då? Känslor. Va? Va? Hej, du. Skepp kommer lastat. Nej, men vad då? Massa skulder. Mannen. Hej. Ett skepp kommer lastat. Jaså, med vadå? Ett regn med lastbilar. Oh shit. Oh. Ah, du. Mm? Ett skepp kommer lastat. Ja, med vadå? Vinterkräksjukan. Hallå!